Hej på er! Då är det dags för fredagstipset. Jag tänkte börja med att göra en litet slag för den här utställningen som vi har här som heter Där barnen sover. Den har sista utställningsdag på lördag och håller på mellan 1 och 5, 13.00 och 17.00. Den dagen kommer både jag och min kollega Anja finnas här så att ni kan få träffa oss. Ni får träffa mig och kanske om ni vill prata om fredagstips så kan vi göra det också. Och jag kan visa er studion som jag jobbar i när jag håller på att arbeta och skapa de här fredagstipsen. Sen var det då det här med fredagstips. Jag har som sagt var en vardag som är ganska hektisk och jag vill alltid att det ska fungera så smidigt som möjligt med allting som vad heter vardag. Och en av de sakerna som kan underlätta är en funktion där du kan summera din tid. Om du ska göra tidsrapporter eller liknande, då kan du skapa ett Excel-ark. Och den här funktionen, den kallas för GCal to Excel. Så den här gången ska jag visa hur man kan använda det här och hur man kan ladda ner filer som Excel-ark och PDF-filer till exempel. Ja, så det första jag ska göra är att se till att jag har lite olika händelser i min kalender. Och jag har några som jag har lagt till här för att demonstrera hur den fungerar. Och jag tänkte lägga till några till bara för att ni ska se hur enkelt det är att lägga till lite olika händelser. Jag går faktiskt tillbaka i tiden. Här, så. Det här är fortfarande augusti. Fredagstips som jag håller på med där. Så att jag lägger till veckobrev här. Och jag lägger till en där också. Och här. Så lätt var det att lägga till. Och jag kan ju då också såklart gå in och ändra tiden. Hur lång tiden jag håller på med vissa saker. Genom att bara dra och förändra storleken på den här blocket. Som är för just torsdag den 4/8. Och sen när jag är klar. Då ska jag helt enkelt gå till GCal. Som det heter, GCal to Excel. Där har vi den. Och klicka på länken för att komma dit. Jag kommer lägga upp den så att ni ser länken också. Så att det är lättare att hitta. Och då kommer vi till den här sidan. Och då ska man helt enkelt välja att exportera. Då måste jag då logga in till ett konto. Och klicka på den här. Login to export your calendar now. Och då får jag välja konto. Jag har ju två konton öppet samtidigt här. Så jag får välja den som är utvisning att runocity.com. Och då är jag inne. Och här har jag då. Till den kalendern har jag flera kalendrar. Nu ska vi se om vi kan visa dem. Jag har flera stycken som syns här i min kalender här. Ska jag se om jag kan flytta den här. Ja, vi har week numbers. Vi har olika klassrum för Google Education och så vidare. Och här då så ser vi de som jag har tillgång till via visningen runocity.com. Och det är just den som heter visning som jag ska använda nu idag, så jag bokar för den. Och sen, vad ska jag ha mer? Jag ska se till att jag väljer datum som den ska gälla ifrån. Så ska vi se här. Nu verkar det som att den har hängt sig lite grann. Ska se om jag kan få den där. Uppdatera. Så, nu fungerar den. Klicka där. Så väljer jag datum. Jag väljer från 1 augusti till idag. Och nu väljer jag att exportera allt som jag har här. Då tänker jag bara låta dem vara som de är här. Jag ska summera allting. Jag kan ju ta bort och lägga till olika fält om jag vill det. Jag kan lägga till dagar och så vidare. Jag lägger till dagar också som man ser det. Och sen så kan jag då välja typ av format jag ska skicka det som. Eller få ut det som. Och den här gången tänkte jag bara välja det som en PDF. Klicka på den. Och då var det klart. Jag laddar ner den för att ni ska se hur det ser ut. Sådär.
Nu ser vi att vi har både veckobrevet och vi har fredagstipsen. Och vi har det totala antalet timmar. Och vilken dag på veckan det var som jag gjorde de olika. Om man vill vara lite mer specifik. Jag bara vill ha det som handlar om veckobrevet till exempel. Så ska jag kopiera här och så ska jag gå tillbaka. Då kan jag välja att lägga till ett filter. Klicka in filtret. Och välja att det är bara veckobrevet som jag ska komma åt. Och jag är bara, säg, för augusti. Så jag lägger till och med 31 augusti där. Och så väljer jag att skicka en pdf. Och så laddar jag ner den. Tada! Och då fick jag upp att det är så många timmar som jag har arbetat. Och när jag arbetade på dem och så vidare. Så det är ganska bra sätt att ha koll på hur många timmar man har arbetat och så vidare.